Ja, väldigt många i USA, inte minst kända personer, går ut och berättar att de är veganer. En av dem är Bill Clinton och så är många Hollywoodstjärnor. Och man kan ju säga då att New York faktiskt har utsetts till världens mest veganvänliga stad. Och vi gick till en populär vegankrog i Harlem och träffade David som har varit vegan sedan tonåren. Och han är med i gruppen Gay Vegan Singles. I en myllrande folkrik stad som New York är det inte ovanligt att människor skapar små samhällen i det stora. Och många New York-bor går med i intressegrupper som speglar deras livsstil. Gay Vegan Singles är en sån, för dem som vill äta hälsosamt och samtidigt träffa nya vänner. There's more and more singles groups just in general for vegans, because sometimes it's kind of hard if you want to date someone, because you want to be able to eat at the same places and you don't necessarily want somebody who wants to fry a hamburger at your house, you know. So it makes it kind of difficult, so, you know, I'm also pretty good at converting people. David Hall är själv kock och vegan sedan 20 år tillbaka. Och på senare år har det blivit betydligt lättare att vara vegan. Before it used to be more about what you don't eat, and now it's like all the wonderful things that you can eat. We have wonderful grocery stores now, which we did not have when I moved here 14 years ago. So we have all these great ingredients, plus the farmers markets, and all of them have wonderful vegan options. New York utsågs nyligen till den mest veganvänliga staden av djurrättsorganisationen PETA. Men i Harlem, där Seasoned Vegan öppnade för ett år sedan, finns det inte lika många alternativ för de som vill äta mer hälsosamt. The sad thing is a lot of people don't really have access to healthy food. And then if they do have access to it, it's out of their price point. So what we wanted to do was combat those two things by providing a healthy, organic, plant-based option and make it affordable to people who don't have that much money. It's fantastic. I think we're a little spoiled. You can eat really healthy or not healthy at all. Then of course you have raw foods, you have all different kinds of vegan food here, which I really love. Det var i New York. Och jag kan väl berätta då för er som undrar över hur man får till god veganmat, så har vi bjudit in en av de främsta kockarna på området, Mattias Kristiansson, hit imorgon. För honom gillar ni. Ja. Men nu har vi lite frågor här. Jag drar på direkt så får ni se om ni kan ge relativt korta svar så hinner vi med mer. Och ni som har frågor, fortsätt mejla. Det kommer att ligga på Facebook och min hemsida. Mitt barn vägrar äta grönsaker. Hur ska jag göra? Anja? Det här är jättevanligt. Väldigt många barn gör det. Erbjuder hela tiden och vänta. Fortsätt erbjud. Det säger även Sara Ask, dietisten. Ställ fram. Och lägg fram gjorde vi när de var små så att det ser lite kul ut när de är hungriga. Ja, när man som ett stort berg. Liksom fina. Mixa och baka in i annat kan man göra om man är orolig för att de inte får i sig. Liksom. Ja. Men det kommer ge sig. Det kommer att ge sig, det är bara att stå ut. Mitt barn vill äta kött men vi är veganer. Hur ska vi göra? Det är det samma råd eller? Framförallt så ska man som förälder lyssna på sitt hjärta och inte alltid ta in en massa råd från alla andra. Man måste hitta liksom sin egen grej. Mm. Men jag personligen skulle tycka det var otroligt märkligt att ge mitt barn någonting som jag själv inte kan tänka mig att äta och som jag själv inte kan stå för. Mm. Kanske repetera varför vi inte äter det. Mm. Ja, och vad det är och så här. Och så här tänker vi. Och vill du göra det hos din kompis så kanske man kan testa där. Jag vet inte. Det beror också på vilken ålder barnet är. Mm. Men hemma är det veganmat som serveras. Det är lite det som är ett budskap. För oss är ju inte djurens mat. Så att, varför skulle vi börja... Mm. Kan du få en skosula likadant? Ja. Ska man akta sig för sojaprotein? Nej, varför då? Det finns jättemycket... Nu hinner vi inte ta det längre, men det finns väldigt mycket myter kring soja och det här med hormonstörande och allt det där. Och jag har varit på fantastiska föreläsningar från folk på Chalmers. Och det där är superöverdrivet och antagligen... av anledningar. Rent förenklat då, så det hormonet som finns i soja, det är inte samma östrogen som vi har i kroppen. Här är det Sofia växt, som undrar om det ökar risken för cancer, men det finns många som Jag har inte hört några studier på det. Nej.
Okay. Där får man gräva lite för att det finns jättemycket myter på den. Precis. Kommer era barn att få äta kött om de vill när de blir äldre? Vi kan inte stoppa, precis som det är klart vi måste ha tänkande varelser. Jag skulle tycka det var tråkigt, men jag skulle inte så här förskjuta mitt barn. Alltså, det är ju verkligen upp till dem. Ja, men faktiskt, när de börjar liksom att skapa sig sitt eget liv utanför hemmet, då måste man ju ge dem den kredden att okej, du har tänkt på det här, så gör nu det. Men här hemma är det fortfarande pappas kanelbullar och mammas linsgryta som gäller. Jag är nötallergiker. Många recept innehåller nötter. Finns det något alternativ? För nötter innehåller ju bra grejer att äta, eller hur? Jag är också, eller är också nötter. Det går jättebra. Det finns massa bra. Absolut. Frön, eller? Frön, eller om man kanske tål mandel, som vi gör i vår familj, men inte de andra nötterna. Nej. Och sådär. Vi lagar aldrig mat med nötter. Nej, väldigt sällan. Det käkar jag själv. Sen beror det också på, liksom, är man den här hälsoveganen som du är mer inne på, då kanske det är mer så här, oj, vi måste ha nötter, vi måste ha frön i allting. Ni är mer inne på korv och mos och sånt där. Nej, men liksom att det finns sådana barna eller alternativ för dem som gillar det. Ja, ett etiskt levnadssätt helt enkelt. Det är liksom det som är huvud. Är det dyrare i längden att vara vegan? Nej, det tror jag inte. Alltså, det beror ju på vad du jämför med. Om du vill äta kvalitetsmat, bra mat, då är det ju en prislapp på det förstås. Men visst är det sjukt att om du har ett djur som är ett liv och så dödar du det och gör alltihop, då är det billigare än att odla lite sojabönor eller vad det kan vara. Visst är det galet, man inser ju att vi har liksom, att det är inget värt ett liv. Alltså en katt bara, men så fort det är något annat djur, då är det som att skjuta av skiten, alltså lite sådär. Och så kostar det 4 kronor. Många ska bara säga, som undrar hur man gör på dagis. Nu hinner inte vi det, men vi har ju efterlyst, jag har många frågor kvar och det väller in frågor här. Vad roligt. Så att ni får gärna gå in och titta på både vår hemsida, där kommer det finnas massa information, och det som ni har besvarat, och dessutom på Facebook. Där snackar vi föris. Ja, okej. Dagis, hur man beter sig, det är många som undrar. Hörrni, tack för att ni kom. Tack för att du fick komma.